Precisionsorientering är ju en sport som från början bildades för att rullstolsburna också skulle kunna tävla i orientering. Sen har det under tiden ökat i popularitet, så att nu för tiden så är det väldigt många före detta duktiga orienterare som tävlar med eller utan funktionshinder. Man går längs med en stor stig eller en väg där man kan, kravet är att man ska kunna ta sig fram med rullstol eller till exempel barnvagn. Och man måste kunna ta sig fram, och man får inte lämna den vägen eller stigen. Och sen handlar det om att tolka kartan som finns runt omkring och lösa uppgifter. Man ska helt enkelt svara på att den kontrollen som är på kartan, vilken av de skärmar som finns utplacerade stämmer överens med den. Så det är en teoretisk övning. Utmaningen är nog att orka vara koncentrerad en hel bana. Att orka ladda om. Man kanske ska lösa 30 kontroller, och när man har, vissa är enklare, vissa är svårare. Och att efter att man har löst en svår uppgift orka ladda om igen för att lösa nästa utan att bli trött mentalt. Jag tycker att det är en intellektuell utmaning. Jag tycker det är spännande, det är kul att tävla. Men det är ju just det där att inom just precisionsorientering så tävlar alla i samma klass. Eller det finns ju olika klasser baserat på vilken svårighetsgrad man vill ha. Men om man tävlar i A-klassen eller elitklassen eller någon annan klass så tävlar ju alla åldrar och alla funktionshinder tävlar tillsammans. Ja, men det är väl den här känslan av att man har lyckats knäcka de svåra uppgifterna. Liksom. Att man har lyckats lösa de uppgifter som vanläggaren har hittat på. Så att jag tycker det är kul. Och framförallt om man tävlar på en bra karta där man känner att nu fick jag ihop kartan, det stämmer med verkligheten. Det är en rätt så skön känsla.